alltid förstört med honom. För att hon typ var... Fast hon alltid liksom var otrogen med honom. Ja, och upp med känner. Ta en liten. Där. Men vad slut? Jag vill ta något annat. En tunga. Vad är det upp med känner först? Sur den va? Du stoppar den här. Eat. Ja. Jag är liksom glad här. Här är mästersupan. Volvo-raggar. Och mustruven! Nej, jag är ingen mustruv. Keptjur och mustruv. Svårt att gå där. Okej. Håret vidare. Ja. Ingen dansmusik kanske. Kan inte släppa loss. Har du ut på här då? Den här, ska jag ta den här. Man tar den.